Karin Foss, oj. Frikast till Kyndil. Han får släppa skräckston, tyckte som han miste bulter. Men Kyndil greit om han här i Gent-4-finalen. Elida Johansen, vi ska till och Gylta av nästa bö. I sin satta mål. Kyndil Liberator. Jakob Borgar lever tackla så här. Karin Fossa blir på tacklingsnäm. Och räkplats. Det mot högre. Well jo. Miro ska med. Jakob, ja, ända är Jonik Fetter. Så för Hajan först framåt där. En runt att släppa fram i så här Sera Stersko och Raston Kyndilsvärne. Sara Bergalea. Karin Fossabruks där bryst framåt där. Elida Johansson. Och det vinster. Oj, bättre foten tja. Sara vinster vunchen. Och Kyndil kast för fram och dödja. Mira Bendix Larsen. Atter, skifter goa Kås. Katsen kan hon inte sätta allt out i. Frukast. Han finns välja fota sig jämst och löt. Och Karin Fossabryk vid tacklingen. Resten. Faxna här. Katsen Hansen. Atronsen, Jakob Borgarlöj. Och skjuta god blocker för i åtta kast till Kyndil. 6 mål här om Finche. En snäck och allt. Pajna fjärslige här till. Jakob. Mira. Oj, Michelin går Kyndil sal upp någon. Alltså bättre ut tänka så. Gurs väckna snilt där Johan Johansson för så mycket ett sån att hon faktiskt får han försöker ta kött inkast. Halt inte till så mål utralanta i röver och man för efter spalt någon men det bjärgar Kyndil ju att från att skulle vara någon på det show där modell uppe. Han fisk. Det är bara här vi Sarberga läsning skott och mål. Svarmot efter och Kyndil öcher efter Asta Sofia Hansen av vänstra vånchen. Stöcker bollen i nätet. Tölvtjej till Kyndil. Och han har fjärs att larpa sig all upp någon. Och det är Sera Stenvärne. Elida. Till Saro. Då är man det lite, men här kommer Mira i mitten och center Johan och stäpa ena vägen. Johan Jönsson räcker ståndsnö ut. Häppne vi har en av fjärsar ner. En minut efter har en fjärsar ner. Amin kommun har en stätchen. Men att hissa vi har Kyndil som är greit om han har. Häppne vi har en av fjärsarna. Bulten inte får in i hans stövna. Marsta Aknarstöter kom in och vinstra back för bulten här. Hejera. Och är i mot fjäll och skål om villen. Som skydrar om han för det. Inte fröka som snäcka. Gilta vi. Oj, en nöjlig hund bulten. Johan Fengara. Och så Bjärking. Från Annie Total. Som Bjärkar så han träffar Johan av vänner och så det är målkast till Heinafjärs.
Ja, Johan Johansson får två möjligheter. Han nästan öljat sopa ett. Olja på för oss bulter från Kilto. Och här fjärskan är bater. Marsta höjkard in i mål, men här är ett tråkdömt. Räkol Borgarlöf här. Helt fast. 25 sekunder efter. Och här har Kyndil. Tröst av tamatnöten. Bra teacher. Och i höjre stånd i höllene. Ja, först för till faktiskt kom det stepa final vid Tjaldur och det och klar på att man choker så gör att luren inte Joar just i bra väder teacher. Men alltså vi 25 sekunder efter har vi Kyndil läpprat. Här är grett om man har som förra halvlek någon. 8-12 tjej. Med landa tacka vare 6 mål från Räkol Borgarlöf Johansson och 6 bjärskon från Tjaldur nästa bö. Annars Myra Petter Stavarsen skorat 3 mål för Kyndil. Johan Johansson 1 talje. Jo Marion Jansson 3. Manglar så 1 ui här. Men då till banan igen. Och Michana kan se att det går Bjärskar hakten så här vi tror Bjärskar till Mario Peter och Einar Land i totalen och senaste. Ta ett Kyndil sökna istället av högra vånge. Asta så får jag Hansen vara senaste. Och så ska jag sista målet Kyndil var inte listan som är nämnt för det Bonian. Matchen de så här först här är det så. Ja, det är alla i Chamber. Kyndil Röjna Döcha. Och vi 5 mål och Sledgen. 6 mål. Och där Röjna fick vara men där missatna så här har han först runt över 5 sekunder. Kunde nog ner ett Vötlund men så ska det vara nejvargen så. Och där släppa sig av i bulten. Tada Röjna. Asenta. Kött all upp i högre. Så Kyndil för och skiftar om 13 manna. 5 mål 8 12 tjej efter Søljan halvtid störst värjavrik omframt kan jag säga gå upp Brian Charles Räkol Borgarlöf gör det att vara kom 4 mål så det skora 6 mål Myra Petter Stavarsen 3 mål Johan Johansson 1 mål Marion Jansson 1 mål och Asta så får jag Hansen 1 mål. Hanna Fjärsarner har haft öde problem söknas det att i en 2-4 sloppnar. Alle på Averin och Arnon kom helt på plats. Det är så gott att man nu att ta finns så tjej målne. Och det är fått så Sara Bergalä hur raskast så skjuta målen skulle trutcha för. Fjolla skålen villen ena för så det vinter ena för att det för Somalia. Ro snodde efter Fjällsberg 1 mål, Marsta Akvarsson Höjkord 1 mål. Det var broadcast och det är det tjej Hammers mannen. Så Kyndils Genter och Achan Stona nog så jämnt och samt i måten. FAXE konti. En FAXE konti steg till Kyndil. Mänkar av här som likar någon utgör om sig nu. Stopp och ästa lite. Tar vi Kvinnur till Kyndil. Utgörs kvälde. Vi vet att vi sätter hålla inte vid om därför ett slam att det här ett om han fjärs kan finna också shotna att svära att vi till sätta hålla 12 shade Kyndil hålla.
Ja, så är klart till Sättna hållläger och i Kyndil FAXE kondi steba finalen. Här Kyndil Atlas här en så där Tjaldur. Kör bästa kvinnelinnon och görs kvälde allita en ett FAXE kondi steb. Här där har vi grejt om honom I mot I Heinafjärs. Så jag tackar vi den seriöste nerver ju inte vill lyfta Heinafjärs till serien några möjligheter om det så väl. Så har vi Kylta Djurus och nästa på stäge. 4. Här är alltså 12 tjej till Kyndil. Som I varje stövå. I måte Heinafjärs som Leybra. Vi vet om Gensson här. Fjollåskollen Wilhelm slapp ikke fram med här var Kyndil framför och så är det Katsen Hansen. Hon hever bjå. Det är brottskast. Vi har sett söktna. Här över Hilton. Brottskast Kyndil. Jakob Borgarlöj. Vi måste Anita Dahl I Heinafjärsmallen. Och till Anita som bjärkar med Jakob Borgarlöj. Och Anita bjärkar om attor. Dubbelbjärking från Anita Dahl. Nu om att vara plats ut I högre. Det är inte samman kommer till som. Och frikast. Heinafjärs alltså man är via Nidodal I Malnon och högra. Vonchi I Rå, Fjallsberg. Här är det Sara Bergalea som ska sitt fjärde mål. Hon är spel raskast. Raskast Heinafjärs är sjätte mål. 12-8 och Heinafjärs Sverige efter. Vid så Kyndil att Jalupen. Oj, släppa så ordentligt I bollen här. Purasta Michelt I mitten Mio och back. Så får han för strax efter. Cross till Rå, men Gilta Djurus nästa på Rimmar Bjärking. Bjärking nummer 6 henne. Framt utvisning. Ja, Asta Sofie Hansen inte helt samt. Men här är Halle Blåsna. Charlie Bandi Heinafjärs här någon tyskan av Ötle. Inchem så Hertes Högar Petersen av vänsterback. Här är Jakob Borgarlöj. Snäsar fram vid en och blir sedan fänga. Tecknas där samman I midvärden Tja Heinafjärs. Jakob Borgarlöj. Mira Bendix Lauersen. Katsen Hansen. Jakob går för kan hoppa skott I henne. Bjärking. Anita Dahl. Nästa hand av bulten. Och Heinafjärs kommer väl ut sätta hållag. Så det går för då här är en flyer och men så ger den av vittle med såna foten. Kyndil center hitch efter om. Jakob har plats. Nej, Heinafjärs är här och åter. Och så spelar där upp. Ja, om man kan säga så härlig stöva på att ha I först undertal och ytterligare med bulten av fötterna. Kom där just här uppåt man allt det som I all upp någon och ett Chomonen Kyndil center. Mira Bendix Lausen, Marion Janstedt av strikene, Katsen Hansen, Jakob Borgarlöj Johansen.
Karen. Fjola och gode blocker. Hotnakast. Hørtes Høygaard Pedersen blåst någon. Ja, vann. Och jag har en fjärsarner. Domaren gör tidsvidral. Här har Sutjar spelat efter tvär nu. Det är Sara. För själv. Har frikast. Och så framåt tvära så här för en så kunde spela ena för henne. Det här är ett skål från Sara Bergalät. Det är ju så sköj. Där styr det snäga kommer för Malm. Kyndil, Søljan, Olja till Rejar. Så tar jag här en fjärsätta, hämtar skott med och lägger upp. Och jag tror på att få bollen om man för Bergaren och så ner i mål efter. Ska ta högt att flå. Kyndil kan inte föräldra sig för att man låta. Här var också Ries har lötna av sig känns det som. Här har han fjärsvärliga för att köra in sig i Kyndilstasna och Katsen Hansen. Vi rimmar Jöktenbråte. Han lyder kvik fotvinta och så under Jökten och skåret fyrstan toucho. Och Kyndil kan åter ta tamar allt att det står här känns det som. Bollen finns också ruskas ända är väl att han för mål att han för vattlen i Janne. Fyrstan touch till Kyndil vid spalt i 11,5 minut. Ja, FAXE kondi steba finalen tror. Gentle fyrstan. Gentle Ajal har spelat går. Katsen Hansen. Vi tacklar harst men för marsk. Ja, domaren i värsta lycka vill jag prata om det. Kanske med det värna för marsk korsne. Domaren vill jag lycka prata om stövna så kör vi kör. Känns som ska fälla en rösing till marsk och akta sig till Høygaard att prata om hur rösingen ska vara, eller vad? Nej. Till Katsen Hansen så fär utvisning. Jag vet inte om det är fyra. Här har tre vägläggaren till Hanna Fjärs. Marst och aktar sig till Høygaard. Visser. Tar ju över tackla. Alla så det ligger väl som är. Oj, Bjärging från Eydnudeildin. Asta Sofie Hansen för Jökten av vänstra vånche. Och Kyndil fär kör lagt om munnen. 12 minuter farner av sättna hålla ett tjej stepa finalen till Gentonajan. Heina Fjärsröjner är kör in sig vid månen natter. Och nu vi spelar stäcka. Heter inte för like bra. Jag vet rätt och slett inte kvart kursuppläsning. Ja. Trubblastet han att Heina Fjärsvänjaren häver Justin Ekvall. Och en pratar framför domarborre och domarborre ropar domaren ut och säger att han Fjärsvänjaren ska ha en avväring. Och trubblastet tar att som är för sån avväring och som är alla ringkast till att om du ska dömas för det att du inte ska dömas för
Chattas det mitt i en alloppe som misser alloppe i bulten. Kyndil av bulten atter. Hajan försörjning just fullman är om 20 sekund. Kyndil om 1 minut och 20 sekund. Mira Bentix Laursen av bulten. Ojar. För en Astos Fujo. Mira vill tackla frukast. Ja, inte ordet av samma. Akkurat i alloppen utan Katsen han snackar nu med Mira Röjner. Och Benga och rymmarskott. Ja, jag ser ju på Henke och Messom för att ta. Och Kanna ser möjligen fram i världen. Och Persentan. Persent bulten. Bänt upp i målåtne. Mira Bendix Larsen till 15-20 för Kyndil. Vidare spalt. Utsätta minuter. Fjola Skalom Willenberg tackla här i Johanna Fjersaloppen. Fjola efter. Skott, Kilta Bjarkar. Kaffer Torren, Kilta Färran. Nuchanda Bjarkigen, Tja Kilto, Churros, Annesta Bö. Og Kyndil kan øke opp i 6 mål av måned. Hora av Oliver undan. Her ser undertallsstøvende. Ta en markottlig utvisning. Fall i alloppen til Kyndil. Etter her takling i Hanfjørsvenn. Vel spalt. Vi er helt Rekord Borgarløy. Og så 16-20 til Kyndil. Kyndil etter. Fincher rimmartak. Mentene av hesten distan. Och Heina Fjärs. Nice att prata nu. 16 minuter resto i. FAXE kondi Steva-finalen till Gentonachan. Storfrøya, Kyndilskjøltene Søljan. Kjenner seg at et steg i nånt. Og ta vær en løte i byen settene holder ikke her på Tuksa at Heina Fjers kunde for at gjerne disse spennende, men Kyndil fikk spekler av fotos her. Vi går om veldig spil, og kanskje særlig at ene løten Neistin ser det går om Bjergården fra Kjelte Djurs neste på ikke tøy. Nutsje Bjergården, i hører vi det, har vært gjørst synstår av mån. Så hadde det tidlig kvørskret her om hentan disse natter. Og finale-serien i nånt. 16 mot ene leika, gå tøy. Og 6 mål gå i hava Kyndil. Og nå, hovast, Sara Bergalea, kommer i jøkna vinstra vondje. Så häpnar vi Kyndilskjentene til at akkurat ikke noen efterskott og stång ut. Majan Fjers for fædra bulten etter her. Oi. Hör tackling. Bjerkål, Borgarløy Johansen skal ha vøtle. Til som mulig, så her først kommer inn til distan. Om vel vil til, så Heina Fjersarnon. Men det vil da ikke. Katsen Hansen stjäler bulten för Scholl. På ger bulten efter att han nu har släppt undan. Och i pura roll i stövande korsen. Och så är Tjejmal och Moni. Oj, hör tackling här efter. Allt och hör tackling. Johan Johansen ska ha vattla ut 2 minuter till Kivastöj. Här tacklar Bant och Holsen. Och Lebranon. Søljan Tuccio till Kyndil. Men Bant efter omtalsstøvende kjøsser. Fikk det økt på Tjejmal og Moni. Hette så støvende. Nu er det plass. Ja, det tenker seg ikke av her på et lydsnummer 12 kanskje.
Kyndil til Kjarni här var han först brukar vänken här i hela stövnen. Nu är det. Snitt skåra. Sara Bergalea. Eisne. Gott hål. Och loppa bulten i Mali. Här är Søljan 11 till Kyndil. 14 minuter efter att spela. Sara Bergalea vid en av normalen. Och han har satt i vägen stöv. Mot en undermannan. Kyndil Salope. Här kan vara plås till Myr och Bendik Slaversen för att skjuta i omanfyra. Det är att du känner till att ha snett fram vid en likare så är värst att här är att kunna spresa möjlighet på sjur. Han fjärsar ner på flotsiga rättaste. Myra sköt i korsene. Tropelskott. Här är plås. Välfärre från Marsto. Marsto akten stötter Höjkort. Skåra kvickliga här i stövnen. Så har han först för tid till lite vet av munnen. Bara 6 mål tar vi. Bara 6 mål tar vi. Först utvisning Kyndil fall. Nu finns det 5 Kyndil alla bjatte. Här är Søljan 12 till Kyndil vill ha spalt i 6 minuter. Jag sett med Hållage. Det är Myra Bendik Slaversen. Han fjärsar den nästa bulten för Avatlon. Katsen Hansen. För att vinna sig fram vid en läggare, men inte på hon. God tackling, nu var det inte. Han fjärsar samman omkämmer. Och här är Lida Johansson loftar bulten. Men Sara Berg Alea för inte Joshua allt att stövna. Jag rax enkelt tvärför. Han fjärde toppskytten. Och öppen. Kunde. Första central löv i nu en av distan. Men så var det inte. Katsen Hansen. Efter god tackling mitt för Charhan av Fjärs. Kyndil gott håll. Knappar 12 minuter efter. Super halda av. Vi tar som rättna sig. Katsen Hansen nåt han fra och stånds ut. Men här är Asta som får Jorvetjen. Och färre Toren. Och EHC stär en vatan vött i anled i Henrik Björnsson som just till sig för stoppen när vi sketch någon. Asta Sofia Hansen. Ständer rättast där och till Rajar Tammo Legend spyrst. Henrik Björnsson alla bjatter. Det är gott plås till Fjolo. Ser det går att söka från Fjoloskalon Wilhelm. Och att han sätter han Kyndil. Han har sminkat ner för Malamone. Kyndil alla bjatter. Myra har näka plåser och Patruslin i hånden. Kyndils folk intresserar här är rälsingen av frukast. Men tar vi det. Och i dömt er. Nu Myra Bendik Slaversen kan hålla fram. Då är det Jakob Borgarlöv. Katsen Hansen. In i måte, så det är Jakob. Ja, Sneiser, tycker att det var inna. Hötter. Att det var inna. Till Söjes. Och så Tegrun ett ega fett. Och skifter kås. Flott mål för Jakob Borgarlöv. Nu kan sätta han Kyndil. 20 minuter efter att spela. Har jag kanske inte helt borster ur målagon, men så skulle det komma vi också helt dörren. Kanske till så där kommer vi ta första löten och sätta hålla inte. Sjönde Bjärskar friar stöv och köra Mon ta löten Eisne. Jag fick det till 25 mån och det värsta kom ner att 2 var det 1.
Men så gärna Kyndil tog först kadag att rummen av Neistin. Så här är väldigt stött att det är så trubbel till han för att släppa fram ut. Kyndils jenter, olja stundar. Och han har fjärs röjner efter. Och Marsta, Sara, Lossna Signing, Räkol. Och loppar väl i målet. Detta var ett gott mål för han fjärs. Nujjan fyrstan till Kyndil. Kyndil ska hålla fram och skåra. Ja, Katrin Hansen stämmer kökt ut av skyne. Över den för fet. Sa inte. Hajan fjärsan fram. Elida Johansson. Marsta Aknarsson till höjkort. Fjola Skalon Billen teker bulten. Kipa spelet. Ja, det är något att ska vara om du ska på spelningen den dysten. Hajan fjärsan Kipa sig, men Kipa sig ett lande. Mira Bendix Laursen. Hever Lise alla stövna av. Och ökar upp i 24. Vi går 8 minuter efter lika. Femte målet av Mira Bendix Laursen. Spaltan gåendes. Här Marsta. Højgaard og Per skådan av bulten og så får Kyndil til straks. Johan Johansen. Oi, heppne vitta med Neistin. Høgge bulten av ståndsna. Så i nacken av Mavian og så støkker han i målet. 21-14. Og jeg alltid ikke kan lova det kom at hente han Steiba-finalen for å få spenning om. Det var det grønne og det første for å lytte Steipet. Det var det grønne. Det flest att de stoppar nästa step i kör. Ett här är det step av den Kvinnor. Det tid som det ser ut där och jag och helt Neistin. Fjola skall och villen för henne fjärs. Gilta Jurus nästa bö. Lofta bult någon. Oj, för man sen sagt. Vad ska man bekla här? Öppen stöva. Har inte stått lätt. Får vi se om färg körda fått oss här. Fjola skål och villen. Vi är en annan för här jag Kyndilsfärgerna. Och nu man bär ju Assan att det så dyssen. Vi ser att trubbla vinna. Och vånande kommer hon väl för sig. Elida Johansson för henne fjärs. Björau. Finns en ega plåtsen men vi tackla. Oj. Katrin Hansen för en utvisning. Då man ser att hon har träffat tacklingen upp på bänkarna. Elida Johansson som höjer i målet. Är för Downsen spelande. Shame mot rätter. Shame alla måne. Heina fjärs. Av Böttnon. Spel ut i högre. Här är 21-14 Kyndil. Kyndil hever Messom. Håndna utlån stepnen som det är. Heina fjärs ska körs helt särligt. Om det ska stämma stämma om. Men hatt en god början. Karin Fossabrygg vid målet. Heina fjärs har spelat 12 givet av spel. Alltså så får Hansen. Mira Bendix Larsson. Atter visar nog stilta Jögnebrotte. Och Atter från retur. Kyndil center. Så får Mira chansen Atter. Och teker det av. 22-15 till Kyndil. 6 mot 1 att spela. Elida Johansson för henne fjärs. Tropolskåt. Löst Bjerging. Gilt och Djurs och nästa börjar. Får jag där att toucha av Bjerging. Och så spelar Anita Dahl efter. Hej, vi har ett ölemål. Efter gå sändning fram.
Men Anita Dahl spelar spel till Johan Johansson här. Kyndil framme så tar vi tjej Malon. Här går plats i högron att få sticka korsne. Har han för ner. Fem minuter, 20 sekunder efter, 22-15 till Kyndil. Heina Fjärs Jalove. Missar bulten. Kyndil, halda fram och dödja. Till Räkol. Räkar stanschen ut. Får tjockt om månen här. Men han kivas då i hetsen dyster. Här i halvgejs, jag har en fjärsen, här var Assan att detta vill tro på. Ja, Fjolla skall och Willen komma födsatter. Här Karin Fossabryck gör ja. Om man vinner sig plås, men efter där Donon lera backa kvar upp Kyndil. Myra Bendix Laursen att vi börjar stå smättnast. Frukast Heina Fjärs. Ser väl skottet. Rota sig läsa. Cheron Marsta Akton sätter höjgård. Men Johan Johansen köver alla Heina Fjärs läge en annan för 3-26 Kyndil 4 mot 1. Fjolla. Så röjner efter. I tungt att spela sig hans notnar Sølja. Ta ett Oli och i vet att detta frisk ettnast. Halvor 4 mot 1 och Heina Fjärs. Abötnon. 18-4 vid Tjejmalon. Kyndil. Fullt hemmal framvis. Räkol Borgarlös. Serafegen. Marsta aktar sig till höjgård, skjuter men Kilta, Tjurus och nästa vid Bjärtsing nummer 1. Och här kommer Johan Johansen vid en av normala. Ja, så är skångor. Fjorda målet till Johan Johansen efter 11 till Bjärtsingstand till Kilta och Tjurus och nästa 4-16 Kyndil, 30 minuter efter. Fjolla. Oj, så tjat där. Tekniska vittler vid utanför för fet. Och här för Räkol Borgarlöj. Oj, vi tacklar hast. Ja, de kivas ut över Kroster. Tar ut och spelar en final och att ha gånger skjuta till vilt där. Tjurnek vi av här. De kivas då i Marsta. Aktar sig till höjkort. Domarna pratar om förra rövsikta ska vara. Här vill jag en utvisning. Svär mot ut och Mondra brottskast till Kyndil. Marion Janstötter för att attacka. Hon lyfter efter. Hon lyfter Steipi i Kjara som passar Kvinnur till Kyndil. Hon får lyfta Steipi. Tjoa till Kjell Neistin i månlöte. Håast Anita Dahl. Kjersut. Vi har en fyrsmålmån. Huxet av Bjärtsing nummer 8. Är för en bjärga brottskast i det. Hollywood 3 minuter efter. Kyndil. Hur är bäst spårna till efter om hur grejer syren väder till färre våra stäppavinnare. Och Heina Fjärs för helt spint och murstigt i häsestövna. Maria Damtal Olsen. Och Hertus Højgaard Petsen spelar bort till syna. Mittlen till spalt i Eisne. 16 final i förra kvället. Ta vunnit där inte. Det var Neistin som vann. Här kommer in till dystra ändan. Och igen tror jag kappinsen. Heina Fjärs i Dresne. Rå Fjallsberg in av vinstra vång efter. Man ska nämna Tortus Lutzen. Eiste kommer. Tora Lutzen ska med komma av Bötlen. Kyndil. Och fram till Mario Paulsen Hettestel. Eiste en av Leygardagin i spalte. 16 finale förra kvället. Och Emily Andresen och högra batchesne. Som Leygardagin i 16 finalen. Så jag ser
det Kyndils vunnar Bjärstar för framman till att där börjar vi en li som nästan att vår bästa pastar av att vinna finalerna i bästa kvinnor. Om du ser så uvaxsamma att alltid faktiskt kommer till så vinner i bästa kvinnelige. Och nu Johan Hansen som för lite ända steg på löte. Men här inte hade så sett. Einar 4-5, 26 lagar i Neistin. Lea Debra Djurus är kommen i målet till Kyndil. Kyndil sig som störfäktnast, omrymmar, Avrik säljer i varje stövå. Och så en rikka shotallop på Neistin som ursida om. Här har han fjärskärning för att få en chans till Räkkel och inte Sivitsa. Det här blir inte Mara Pinta fram fjärs. 25-16 till Kyndil. Värst att säga att få på toucharen. Där så kommer fram få handa stepen. Där färra Röjna. Det hörtes som kommer jökna ända Bjärg från Eydnudeildin. Hon så steg väl. Nutchanda Bjärgjen till Eydnudeildin. Och så är det av Kyndil. Fäcknast. Och Menn. Ett steg. Vinnare av FAXE kondi steg på finalen. 2025. Vi rimmar average. Det blir haft en liten löt i början när jag sett att hålla ett kött. Det kändes som att ha en försörjning. Fick en Bjärg ska köra sig allt out i 30 månader. Men så kanske ser jag tacka över först Kilt och Djurs nästa på målen. Så fick jag fått av vägen och så tog där kvärska att jag kom till snatter. Har en fjärsvägen. Örstkänna i alla flesta alvstövån. Och späkliga kom där 20 månader. Till ta näga väl Arndista Leikul kanske en shot mot netter för pura grejt att ta får inte över överse än att Kyndil får vinna. Matchen till Kyndil var så läs Asta Sofia Hansen 2 mål. Jakob Borgerli var toppskytt vid 8 mål. Mira Bendix Laursen fick 6 mål. Katrin Hansen 2, Johan Johansen 5 och Marion Jansson 2. Jag skriver ett Kilt och Djurs nästa på 4 11 och Bjärgskaldjen. Och så går vi fram till här för matchen under Eisnen. Marsta Aktar sätter Höjkort 3 mål. Rose och något Fjallsberg 1 mål. Sollev Vinter 1 mål. Karin Fossavrik 1 mål. Fjola Skalom Willem 3 mål. Jakob Kristiansen 1 mål. Och Sara Berg Allea 6 mål. Så skriver jag i målvärden till Hanna Fjärsåles. Maria Peter, Trutja Bjärgskar och Anita Dahl ändrar upp på 5, 6, 7, 8 Bjärgskar. Sambarst Hackons. Det är så av fyrvarande men Håast får inte målvärd Avrik så bara inte till Hanna Fjärs emot Sera stärskon Avrik för Kyndil. Kyndils Genter Adjan FAXE kondi steba vinnare 2025 hjärtaliga till Loko.
Till enda bresten i strømingen at det går så mye finner være i høttene etter kanskje er Fernheim etter en krigsskifte Eydnudeildin enda brest i vant hem til vant og kanskje BUF og Heinanfjers bresta sammen i U18 dranja finalene Pure avgjørende i mannsfinalen i jar. Spalt jo 16 for det. Pure avgjørende i mannsfinalen i jar. Og Bonsson i mannsfinalen i jar. Og 16 vinnare for det kvalget. Steva vinnare i jar, spalt jeg Bonsson i jar. Og 16 vinnare for det kvalget. Somleis og 16 vinnare. Steva vinnare jar til Monnon. Eistin Jon en som 90 år. Abbasson jar. Og bankren til Heinanfjers eisne som kunne teknast. Bjartnik Gunnarsson Jakobsen, dagsens leikar i mannsfinalen i jar. Sera Donald i mannsfinalen i jar. Eisne gjør det varstvisse vel og vilja i jar kveldet. Hver eisne av EF-linjen jar i måte. Heinanfjers. Og Vennjerne Bayer. Og Vennjerne Bayer som var av et lunch av EF-månden i jar. Nå det her. Anusen Ringkjø som livfyllen ons i søknast etter hevnt i måte Heinanfjers. Til enda bresten av FAXE, kondi, Steibar Vigeskift noen. Fyra løt og søjane. Sovit. Senast og gentefinalene. Kyndil. Mekneita Sama. Vi endelig manna vi fytta leikaren i vunnet kvinnefinalen i jar. Vunnet her. Syna og Ajan Steibar finale. Og gjør det Steibar vinner tja. Genton og Ajan. Heinanfjerserne atlasert Sama. Og i flere førron det en svøytester i middelleikar. Og stå i av øtlen. Og hadde pura Ajan leiklot i en mannsfinale som nu skulle spela om Tranger og Ajan Steibar. Malveraner Sølja, Bjartnik Gunnarsson Jakobsen, dagsens leikare Kåsen i mannsfinalene, stender nu verger Oajan Malic av EF, og Hinemin, Inge Johannesen, Rimmar Bjartska mot endanon. Vår pura avkjende for at Heinanfjers fikk henter av FAXE Konti Steibar Chamonnon. Nå stender han her atter og i Tranger og Ajan finalene. Og så kjøver Gatter. Ja, jeg vet ikke hva det Heinanfjers her vil jeg slappe ut, nei. Fryholm Minnestånd.
börjar i mansfinalen Neistin Amine av VF. Han får börja här. Tjadranch och Najan. Han kondi var det också så hänt emot det som han björs till någon. Filip Haldansen. Fryholm minstå. Filip Haldansen. Här och Ragnar Ingtorsson kommer gå alltså. Även så batche. Ja, han vill köra en halta fyra. Brantor Martinsson Hansen till Ragnar Ingtorsson. Fryholm minstå. Filip Haldansen upp på skjuta och tajrar det marskott. Och här 1-0 till VOF. Hajan Björs i alloppe. Det var skipa vid Jekvani Andreas Lamauke Amine. Heraldur Karlsson av vinstra batche. Det är bra här, näga mitt fyra. Rönne finna Jekvani Andreas efter. Så Julian Johansson och högra batche som sökte en stat där, men Elden, Jon Einsson Midtjör spelar på strikna. Julian Johansson, Heraldur Karlsson. Det är bra mitt fyra och Uitjen ska släppa bulten till Jon Midtjör då strikna så var han Elden. Jekvani Andreas Lamauke. Till Herald Karlsson. Ivar Stöjle då för att vända sig bort från allt där. Ska Julian Johansson en shot där. James har skottat för fram i. VF är anställd in. Och kan föra framåt. Alltså Bjarne Gunnarsson Jakobsen. Som kom in och börste pura som nytt löv i VOF Menn. Och i finalen i Jar. FAXE kom till stäva finalen och köttan Vaxno. Ser på att fram i första sen här. Och VF kom på. Fryholm minst och kipa spelet. Av vinstra batche Ragnar Ingtorsson, högra batche Filip Haldansen. Av vinstra vanche Boje Kristiansen. Här är Fröje för. Inne strikne Jekvan Jakobsson Svarstammar. Och högra vanche Brantor Martinsson Hansen. Här är Fryholm minstå. För snäande mot venstre. Ragnar helt tröst in alltid. Det är helt näka och så är en räpp i att Filip kan släppa det skottat sig att. Enaste målskjut här till idag. 1-0 till VOF. Vi tar spalt ut 30 minuter. Fryholm minstår. Och på skjut i stor fjärste och Inge Johansson med Sunne första Björk idag. Hajan Fjärsjärn är för att tuskarna fram. Jekvani Andreas Lamauke. Gör av. God timing går det uppåt bättre till William Napoleon Juros som skorar. Jo, Jekvani. Varska med. Fryholm minstå, det är bra. På mot Jon Midtjörd och Hajan Fjärs. Ända vi en fryggas till VF. I rätt efter mitt Hajan Fjärs och VF. Vi har spalt i halvan 4 minut. VF. Och jag håller bjatter. Fryholm minstå. Filip Haldansen. Fröjat. Filip. Fröje. Rymmarskott. Ja, Tjaldur ser väl varsvise. Och vi är lejande av VF-linon. Som inte ett nästa koppa. Hajan Fjärs i mansfinalen i Jar. Søljan Leygardagin inte ser hänt här idag. 2-1 till VF. Vi har spalt i 4 minuter och 20 sekunder. Hanus Gunnarsson av bulten ner. Där gick Andreas Lamauke för plås. Vi är helt en frikast. Ja, tackstått narskast plåset till Jekvani Andreas av Mine Tja Hajan Fjärs. Ragnar Ingtorsson fick 24 i Evslöto.
Haraldur Karlsson. Jekvan Andreas Lamak. Oj, bättre läser Julian Johansson där vi någon. Jag tror jag spelar gett igen i hela fjärde. Haraldur upp och skjuta och på stöcker i målet. Jag stöcker i målet så den Tichman klipper bara fram i bjärt med mål någon. Vi är för alla batter 2-2. Filip kan det ta igen släppa alla vägen och Filip Haldansen. Vi ser skulle checka brother. Till BF Julian Johansson för Arna Fjärsröner. Skott och stöcker väl om man för. Klipper väl om man för Malle. 3-2 framåt till BF. BF finns termal och stövning här till första lötna. 6 mot Farner. Filip Haldansen till sig storläggaren akkurat nu. Och högra batchet kör BF här bollen ner. Precis Ragnar Ingtorsson sätter fyra mittfält. Där kröjar sig på annan. Ragnar och Jon med myrvärden tja. Heinan Fjärs. Vi är fan i röna ett frikast. Fröje släpper in om med. Vi är helt livet, ja. Haraldur Karlsson och Jekvan Andreas Lammauker vid tackling i fälla. Så Jekvan Jakobsson Svarthammar som spalt upp på striken. Filip Haldansen är bra till. Och på enka. Oj, ja mål. Filip Haldansen vid sin trea mål. Haraldur Karlsson. Jekvan Andreas. En Jan mittgjörda striken. Men Bjartne Gunnarsson Jakobsen. Hötlen där av Gåse för knäpp om samtöker Søljan. Om samtöker Søljan ganska runt värre. Tar han kom in och purasta Perselöv och i VF men vi stod om Bjartjegån en sån gör det här och utranger att han steg på finalen. 4-2 till VF vid att spalt i 20 minuter. Filip Haldansen. Fryhåll minst då. Att mot Filip börjar efter att söka ner den till Fry. Fry skott och där sitter Fryhåll minst då. Vi ser normala. Heinan Fjärsröner i alla batter. Haraldur Karlsson, Julian Johansson. Jekvan Andreas Lammauker till Julian. Och skjuta, nej, vi är till Harald. Haraldur. Gör rotationer, som ska det här brottskast. Han vill fortsätta till Filip. Resten är inte samtidigt. Domarna brukar quickliga. Så första brottskast i det och tar vi det så Eisne toppskytten till Heinan Fjärs i mansfinalen. Jakob Ekholm och Kimrin är skjuta. Mot Bjartna Jakobsen och i VF-målen. Och till Heinan Fjärs Månggrön. Smaugreifest. Första brottskastet. 5-3 till VF vid att spalt i 8 minuter och 18 sekund. Till VF vid att spalt i halva 19 minut. Fryhåll minst och sätter fyra och finner röjliga väl. Jekvan Jakobsson Svarthammar strigene som ska så första mål. 6-3. 6-3 till VF. Fryhåll minst och sätter öjliga fyra i alltså stövne. Och han har först för en fotsätt från någon. Och går i som. Jag gick på nej från Søljan och strykne. Det är Haraldur Karlsson. Där snuckbulten fram vid Bjartna i VF-målen. Anna Malcha Haraldur Karlsson. Filip Haldansen kan han komma i skottstöd. Kjemmer ja, känner inte i skottstöd och så får upp och i kjolt mål hotne. 6-4 till VF. Tradigt mål från Filip. Rimmar mål från Filip Haldansen. Söknaste mål någon och i sin skajvar stöv ända ut ur vinstre. Här så
Hilde Janvajna, lät vinstrarm upp och lanka till upp i målhåttene. Ser jag snäckt mål. Heina Fjärs att jag upp i 1-4 Simon. Just touchen mot farner, Shea till VF. Jekvan Andreas Lammaug, upp på enka och jag släpper fram Järnon och Färsson skottar. Mitt i fjärste och skorrar. Shea Jekvan Andreas Lammaug visar in första. Malida. VF-arner sätta Brynjar och Jernon Olsen innan strikna nu. Kommer här för sida bulten med Ragnarsson och Filip. Björra och han släpper alla vid natt till 15 målet av Filip. 8-5 till VF. Herald Karlsson i väg. Vi tacklar här Ragnar Ingtersson för att få en uppåsfyrda. Ragnar Ingtersson. För att det är så att rätt inte, men tacklar jag Herald Karlsson och fick han kodlot och halta om sedan tacklar sig upp under vänkan och till Shandy Slov. Där kör ut. Nu missar Herald bollen och VF för fängan åter. Brantor Marsson Hansen. Förfädra bollen. Ett sätt. Heina Fjärsarner är ju Galaisner. Och missar Tämmerhalte. Det stöcker att satt ur honom av vänstra back Heina Fjärs. Rönner Lofton i fjär. Filip Haldansen. Leibra efter. Så Boje Jekvansson Kristiansen. Brans Jondron skott i Boje. Hötter inte målet. Heina Fjärs satt i Alube. 8-5 till VF vid att spalt och i knappar 12 minuter. VF är i minnelåt av att någon och i halvtryskon och trätt. Jekvan Andreas Lammaug och Kibar i betalt spel till Heina Fjärs. Här är plåts i högre. Det är Julian Johansson och han vill locka i fötterna. Till Boje Jekvansson Kristiansen. Tja, VF. Jag minns att Vantje som trackar en fyrde. Ta just för backa så är plåts så att högerbacken till Heina Fjärs ska skjuta. Så här han stittar sig fyrde. Räddningarna. Ja, och ända vi att bakgrund till Heina Fjärs såg sig bakten och Händamannen som får skjuta Inge Bjergar. Inge Johansson vid Bjerging. Onnor Bjerging Hansara i det. 8-5 till VF. Heina Fjärs i Alube. 12,5 minuter per. Jekvan Andreas Lammaug. Och ett bult nå som missar där bulten håndnatter. VF är en håra. Ontan här säger omtalstöven tjassar. Heina Fjärs etnas inte via min kommunen. Och VF fullmanar efter Ragnar Ingtorsson kom in att vänstra back. Här Boje Jakobsson Kristiansen av vänstra vänster Fríggjadagin minst av bollen här. Filip Haldansen just här. Högra backen. Att Leo och Filip sälja om. Det ska vara Fríggjadagin som spelar sin laser men VF är ner. Han kan så bli vi har fått Herman efter Ragnar vi går i att sökt. Banta kanten och Heina Fjärsarn men Fjärsar frukast och ett åtköpeskott frukast VF. Fríggjadagin minst av Pajkar innan Brynjar av stegen kan han vill ha. Kujlan har sättast och så för Fríggjadagin tvättar sig banta för och tar vi så upplösning. Nej, jag ska med till Goldkorst. Goldkorst till Peter Tora Jakobsen. I mig värne tja. Heina Fjärs vann Eisen 16 finalerna. Nu att han ser vinna 30 finalerna. Mig värne. Vi får att han Heina Fjärs och här så Patrick där pronto och han har träff mig värne tja Heina Fjärs. Jon en som nytt gjort av benen. Frukast till BF. Fröje gör av finner plats. Hoppat av stannsna. Heina Fjärs släpper i sketchen. Så kvasseboll till William och högra vänster. Oj, han vill en frilsak.
Men vi som släpper i sketchen nu. Ja, Ölja Fröje William Höttens hjärta. Men det var Harald Karlsson som sände han fram till vånchen. Ta samman omkom. Men Ivetrakt dömt. Så han skulle fänga bant. Bant framför Malta igen. Ragnar Ingdorsson. Filip Haldansen. Stryk sin emot Jon. Ejon sin mittgjort. Vi verden tja, Heinan Fjers. Frøykast, spyrs på sjur. Frøyhald minnes då, så kom kanonen från honom. Rymmarskott. Heinan Fjers här ner. Sverre Afterkött. Adel Karlsson vid gångskottet. Nuttio 6 till VF. Vi tar knappar 16 minuter efter att spela. Filip Haldansen. Brottskast till mot Heinan Fjärsarnon. Adel Karlsson. Sakar nu i Maltaien tar han skall släppa fram att sökten till Filip. Brantur Martinsson Hansen i bulten i brottskastet och han skorar. 26 till VF. Sexton och en halv minut i färden av Drandrajan. FAXE kom till steg på finalen. Heinan Fjärsar ner på 18-4-26. Och tar vi stång ut. William Napoleon Djurus. Färden efter att vi har fått oss in i det här var så här på oss. Eller sedan Kivagud och sökte oss att VF-malen slapp till mål av Vinstra Batcher. Eisne. Han lägger och vann. Drandrajan 16. Finalen av förra kvällen. Han är bra just här. Den har spelat bort till Harald Karlsson. Atlas här för ett rotorsin här till sig ombestämma sig. Jag ska få bara ett par som säger om vad ska jag spela börja mot det. Frigast. 26 till VF. Heinan Fjärsar ner. Leitet till målagen i Alabnon. Boas Elfsen Kivagudde. Skott! Oj, rymmarskott! Ja. 26 till VF. Boas Elfsen Kivagudde. Vi ser nu första mål i det. Och är rymmarskott av här. Renneskott av Vinstra Batcher. Brynjar. Tjernås som tar sig så Filip. Ragnar. Filip. Att det fria. Och kopplas till Brandt. Oj, back i anledning. Ja, Inka, men här brottskast. Och det ska vi utvisla till Heinan Fjärsvången. Ja, till Boas. Ja, det som sker här. De har alla vissa batcherna och jag vet inte att Vånkne känner sig vara runt montan. Till Hannes Gunnarsson som är vissa vötlet. Till fyra har trackat fyra innan det köper Brandt i matchen. Jag var inte som sedan räkar bant och Inka Johansen. Ända till en brottskasse. Brandt kan rundt efter nu. Nu kommer man till Mika Vardum Ragnarsson. Som inte var fältets brottskast nu. Brantur Martinsson Hansen. Vi går om brottskastet. Sikten heter 11-6 till VF. 8 minuter för den förra hållet. Heinan Fjärs i undertal. Brantur Martinsson Hansen. Jekvan Andreas. Jekvan Andreas Lamhaug i Kiba-spelet. Heinan Fjärs för bötten här. Vinstra Batcher så där Boas. Eller sen Kiba-gudde för bötten här. Och till Harald Karlsson högra batche. Så 8 Mavia nu har han försökt ner på oss. Kiva-gudde rönner. Oj, rönner han snillt om en högra vank. Men bättre för nästan ut i hötterna. Ändrar Askaplås någon. Och Bjartnik Gunnarsson Jakobsen i VF-mål. Och kan sätta bulten i spelet efter målkast. 11-6 till VF. Knapper nu som det far ner. VF fotlund hemmer alltid här. Den första goa parsten är förra hållet. Fryhåll minst då. Filip Haldansen till storläggaren av Ötlund.
Omframt, ja, så spelar Neistin stilt alla vägen ut till Boa och vänstra vånge. Boje Jekvason Kristiansen. Vid Sikkovångsskottet. Vefarner kännas purasta. Här var Jova. Och Heinald Fjärs. Och lägger sig 8-12 tjej. 19 minuter farner av fyra hållet. Jakob Ekholm är kommit in. Och i Heinald Fjärs håller färbulten här. Jekko Andreas Lamhage. Sätter fjärda mot Miner. Rönne Björn innan strykna. För färbulten här till Jan Heimersen, men här är frukast. Jon Einsson nyttgjort. Känns ganska hamöliga efter han loftar i väl där. Frukast Brukstar. Jekko Andreas. Heraldur Karlsson. Åtta sjöna och stöcker han slut i målet. 13. 12. 8 vid oj. Så är det Rukvitscher. Bara Jekvan Jakobsson, Svarthammars, Rönnsiamine, Chaviev. Bältsen om man för det. Så är det gått in China Fjärs. Nu kan evaluera min kommunen. Vi har känt sig över i fotbolltämmeralde. Men Heinald Fjärs snudd sig närre. Jakob Ekholm. Tuska om man har vinstra vångat det på oss. Elfsson Kivagöde sitter av mitt fyra. Då är det Harald Karlsson så plås till William Napoleon Djuros för inne till korsene. Jekko Andreas. Bås. Bojeras center. Så det är Harald. Go VF-färja Ragnar Ingdorsson och Fryholm minst då får stäcka hälsa i ätsökten från Heinald Fjärs. Honcha Daman kom upp. Bås Elfsson Kivagöde går fint och som han tacklar sent där brottskast. Jag går finta från Bås Elfsson Kivagöde. Lille kroppsfinta. Och vi ser en tackla över till brottskast. Jakob Ekholm för att täcka sig alltid till att det är mot Bjartna Gunnarsson Jakobsen och i VF-Malmö. Man försvankar inte kött av. Och skorar. VF blir om att prat. 12-0 till VF. 21 minuter farner av fyra hållet av FAXE kondi. Steva-finalen till Dranjon och Adjan. VF foten framan för Iva, men det känns inte som att Heinald Fjärs här finns sitter bättre fädra, ganska sälja Filippi och Fria som och i löton tökt att just som tar liste. Men VF framvis 3 mål 8 och kan nu prata om att styrka synna stöv upp att bättre. Malchetan är således 4 VF. Fryholm minst och skott 3. Boje Jekvansson Kristiansen har skorat 1. Brantor Martinsson Hansen 2. Jekvan Jakobsson Svarthammar 1. Och Filip Haltansen 5 mål. För Heinald Fjärs så är vi Jakob Ekholm skorat 2 brottskast. William Napoleon Djuros skorat 1 mål. Jekvan Andreas Lamhage 1 mål. Bås Elfsson Kivagöde 1 mål. Och Haraldur Karlsson har skorat 4 mål. 12-0 till VF efter 21 minuter av förra hållet. VF av Böltnon. Hannes Bjerkarsson kom in av högra vånk. Brynjar i Jern Målsson att ha strykt till VF. Ragnar Ingdorsson. Fryholm minst då. Att det är snillt där räddningsskott. Han får röja fjärran av Bölten. Och skorar sig 4 mål. 13-0 till VF. Jekko Andreas Lamhage till Bås Elfsson Kivagöde. Heinald Fjärs här var skift Helga Jakob Haldarsson Fossadalen. Haraldur Karlsson. Jekko Andreas Haraldur. Bås Haraldur. Snitt färre och han skorar sig 15 mål. Heinald Fjärs bakgrund. Haraldur Karlsson. 3 mål Amoni att sätta en touch. Ragnar Ingdorsson lägger tröst av Alope. Men vi är säkra över. Heinald Fjärs fram efter 5-1-värjo. Det ser att det känns det som att vi såg här i Jörskväldet att Samme Mäver var det främst i en 5-1-värjo verser avgörande till Jakob Ekholm. Hesmärens spalt i eisene. Runt i finalösten ta. Fryholm minst då. Det är sån om vi såg ett eisene ofta. Och där har han varit sera. Gåra Kjota. Vi renner skotten kör sig. Filip Haltansen, dagstoppskytter i 5 målen.
Här är högra backen. Han släpper fri. Där kan han. Men någon för det. Ja, vi tröstar sin där frikast. Jon Ejonsson midgjord. Finns ju tackla av VF backen. VF atter och Fröje skjuter Mika Vartum Ragnarsson vi Bjärcink. Första Bjärcink hansar i det. Boas Ellefsson Skibogade. Oj, är skott. Ja, nu svär han. Sporningen. Sanche 16 steg av vinnaren från förra kvällen någon rymmarskott här i Johansson-finalen. Och så är det så stått det så vid Eisen Chuck. Och jag såg vid Eisen och i Central-finalen här lägger i Berg har spalt Vaxamanna-final och 16-final samman. En blandning av Imsen Rönton och Atla Geramon. Ragnar Ingdorsson. Hette var ett gott skott. 14-1 till VF. Rymmarskott från Ragnar Ingdorsson. Gick med Andreas Lammak. Ja, nu må finna plats, men tar vi Ragnar och i VF-världen som får loft honom. Haraldur Karlsson. Här vid Fyrstandal, det är bra mittfyr. Vi tacklar och rätt äckligt här sammanbröster. Jag vet inte vad det är för att säga. Ja, han träffar han så över öxlarna mot anledningen sig domarna nästan. Ja, han är vid bränndet någon där. Haraldur vid 5 målen. Här spelar vi här. Så här ska spela handboll. Här är sammanbröster. Och där kan vara vandra med inte. Till att sluta det så. Ja, han får få sig här. Utan stäck Harald alltid. Är det va? Nej, för bara få sig Harspix. Och ta vid myntorna. Ska torskasta golv någon och så kommer vi spela efter. Boas Ellefsson Ashibagöto. Gick Andreas Lammak. Haraldur Karlsson. Boas. Gick Andreas. Boas Ats. Oj, finns att lägga fram i och förbulten inom Bjartman Gunnarsson Jakobsen. Går 5 minuter efter. 14-12 till VF. Hanna Fjärsjö minkar fitt om honom nu. Filip Haldansen är bra. Och så är han oöppen. Han fär snukt bulten in och strikna, men han finns inte frikast i åren och domaren här bruksla. Men han lödde sig över att säga skott från Berg Fria och Filippe. Himmel Ragnar, han visste fram igen. Kan han röna åter? Nej, blir pressa över. Bra att finna Fria här. Ragnar, hans kommer fel. Nu blir det av. Innan strikna heter man som har Brynjar, men Bjärcing från Mika Vartum Ragnarskinne. Onnor Bjärcing från honom. Boas Ellefsson Skibagöte. Oj, jag tjökt en brott. Nu är det och 16 läkarna som tätt om månen. Tja Fjärs. Mika Vartum Ragnarsson i Malmön och Boas Ellefsson Skibagöte i Alopnon. Bayer Steva vinnare vid 16 för Tjökvölde. Här är Sövan annars för att det skulle vara en hänt i mitteltar unga läkarna i Eistnes. Spalte stora läklåt i mansfinalerna. Och inte bara stora läklåt. Nägar de allra största läklåten. Fröje, Bjartne, Tjavef Sølja, Filip Nagaisne, Jakob och Inge Tja, Hanna Fjärs Sølja. Fröje minns då. Vi är till Filip, han först Fätsson och Hanna Fjärs Sølja vann. Nu kunde fram en jauna brottliga. Haraldur Karlsson sätter gå av fyra. Alla ser fattar en shoulder. Det ger nästan och han jauna fyrstan. Hanna Fjärs finns ett här så det är någon extra VF sin tungt då om distan. Månaden var av 4 målen, vi 5 målen med stövne 12-tjej till VF tar i knapper 9 mot vår farner. Nu jaunar Haraldur Karlsson till 14 med sin satta målen. Filip Haldansen, uppa skjolta, Mika Vartum med sin syge Bjärcing. Mika Vartum Ragnarsson. Och Heina Fjärsen håller fram, VF har ner tröster.
Boas Elfsson och Skivagötte trackar emot vägen. Han får själv rätt det finner sig längre fram i och så är 15-14 till Heinan Fjärs. En ett mål från Boas Elfsson Skivagötte. Han kom in för Luttar Lödsjön. Han skorar 5 mål till Lötterna. Skorar så första mål efter 6 minuter. Han just kom in på touch minuter. Han skorar 5 mål. Och nu Heinan Fjärs är ner och uttäcker fälter. Vi är för ner missar bulten. Gick Andreas Lamhauke. Men Bjärking från Bjartna. Karskon Bjärking i mål. Bjartning Gunnarsson Jakobsen. Och så kan vi FR fram och jauna. 14-15 sända stödan. 15-14 Lanfjärs. Ragnar Ingdorsson. Fryholm. In i mål. Ja, stund ut. Häppne vi Höjverkingon. Häppne vi Höjverkingon i stövne. 15-14 till Heinan Fjärs. Hollywood. Ja, det under 2 minuter och 15 sekunder efter. Av fyrre hållet. Här pura väntar. Sälja ganska efter. Här som är kom in. Boas Elfsson Skivagötte. Kom in, tar spalt vär. Gockors till. 15-16 minuter också. Och nu från Atri sökt. Han skorar 5 mål här till. Nu söker han Atri att VF-mål nu. Boas Elfsson Skivagötte. Oj, färbrottskast. Prestation här till Gallväsna. Ja, VF fjölten var inte nökt vi här ska vara brottskast. Det är äckligt det Boas här sen efter. Och det Filip ja, han fär är så gentig, han fär rastat av puff och i mjötterna och täper inte till att det inte brottskast har till de kivaste. Men ja, efter namn i Elfsson Skivagötte röpt ofta till FAXE kondi finaler. Yngste Elfsson Skivagötte-bråren. Och så står han sig här efter i kväll. Jakob Ekholm avgrejer. Och skål 16-14. Alltså, från stövene 12-tjej till VF. Är vi kommande stöv här och Heinan Fjärs 8-16-14. Nu 1 minuter och 20 sekunder resta i av fyrre hållet. VF har törv av få tarre och alla på rikkatter. Filip Haldansen, där han i brakt där börjar vi. Men nu Jon Ejensson Mittjord har väl ofta honom. Filip Atter. Och nu björ jag av Vonchen. Mikael Ragnarsson vid Bjärking. Det var Hannes Bjärkarsson i runt och se. Mikael Bartrum Ragnarsson vid Större Bjärking i fjorda Bjärkingen till honom. Och det är en särskild söv i sig själv till att Sean till närligen har fokus av Inga Johansson Bjärka i Nutschoferier och i mansfinalen i Jar. Nu kommer U16-lägare Mikael Bartrum Ragnarsson in och är räddkänt. Heinan Fjärs ber om att prata. Jag har åt söverlig Bjärkar. Jag har bara skrivit Bjärka Gunnarsson Jakobsen för 2 Bjärkar. Inga Johansson Somnes för 2 Bjärkar i Hanversmålen. Och så är det Mikael Bartum Ragnarsson 4 Bjärkar. Så är det tror jag vid i målskyttan här. Här och i... Vi börjar vid VF-arnom. Ragnar Ingdorsson 1 mål. Fryholm Minso 4 mål. Boje Jekvansson Kristiansen 1 mål. Filip Haldansen 5 mål. Jekvan Jakobsson Svarthammar 1 mål. Och Brantor Marstensson Hansen 2 mål. Fyra Heinan Fjärs så är Jakob Ekholm skastar för 3 mål. 3 brottskastar det här. William Napoleon Juros 1 mål. Jekvan Andreas Lamhauke 1 mål. Och så har vi Boas Elfsson och Skivagötte 5 mål och Haraldur Karlsson har skårat 6 färger. Heinan Fjärs spelar för Ötjemånen. Här var skåra men som heter vilt det stannar kvarteret. Jekvan Andreas Lamhauke. Boas Elfsson Skivagötte. Jekvan Andreas. Boas. Skott och tassitreisne. Satta målet av Boas. Han rom över där. Xavier för nästa sträcka. Bjarte Gunnarsson. Jag kan se vi bonchen att ja att det var han som så ja. 20 sekunder efter 16-14 till Heinan Fjärs.
VF ska min kommunen vid Ragnare. Vi är fria, han må skjuta henne till Kjellnesne. Här var det. VF för ett karskommermål och i senaste sekundet och mycket av månen till 16-15. 16-15 till Heinolfjärs. Alltså pura vänt i hållon här och i Eydnudeildin var 12-tjej till VIF och så gärna på en här första minuter eller så skorar Heinolfjärs 24 och VF bara skorar 24 och så är 16-15 till Heinolfjärs och i Stetchnon. Vi låser matchen när Janne vi kommer lucka ge Tyson nu för en gå ordans skilt om vi kan säga så här. Vi har för Sørjan Jakob kommer skora 3 att sin brottskaston. Så då William Napoleon Juros över 1 mål, jag kan Andreas Lamar över 1 mål. Boas Ellison Schipper då skorar så 17 mål här för och Harald Karlsson som har 6 mål till Søljan Cha Heinolfjärs. 4 VF Ragnar Ingdorsson 1 mål. Fríggjadagin minus 5 mål. Boje Jekvansson Kristiansen 1 mål. Filip Haldansen 5 mål. Och Jekvan Jakobsson Svarthamar 1 mål. Och så var det Brantor Martinsson Hansen 2 mål. Men är ett brottskast. 16-15 till Heinolfjärs här ut Ranger Ajan FAXE kondi StÍF-finalen. Senaste StÍF-finalen efter Rimmar Vigeskifte. Och här en löte töxta som VF att läsa hänt. För det tappade om mansfinalen mot Heinolfjärs, men tackar vi Søljan 2 mot 16 spelare Mika Bartum Ragnarsinne som är förra Bjärskar. Han kom in i målet ganska sent tillvilt. Han kom. Och så på sig Ellison Schipper och så hever Heinolfjärs tidsmentan här och 8-15 är den sättna halvlek.
Om att vara klart till Sättna halvlek. Jo. Här. Det har nog lukt till att Heinafjärs över det bättre utgångsstöj att få häntra senaste stepen om ni vill läta här i hötlen vid chattner. Detta rimmar FAXE kondi steva vikskifte. I över till enda brästren. En av goa löte töktes da en så att Vestmningar Atlas har hänt. 4-mansfinalen i jar. Men från stövne 12 tjej. Missat där hemmerhalde. Heinafjärs sätta. Ungar. Evnar rygga Leygardagin. Mika Vardum Ragnarsson och i mål till Heinafjärs vid Fyra Bjärgskon och Boas Ellefsson Kibagöd och vid 6 mål. Fick vi vänta att Neistin och hötte. Och nu VUF Synden Truste. För att börja varje stöv och att det blir 16-15. Och emot en Heinafjärstige. Och i manna vi William Napoleon Juros har bulten här. Vi tror till Alna Ridston. Högra vantje Herald Karlsson, högra batche. Boas Ellefsson och Kibagöd mittfyra. Gick på Andreas Lammauke vänsterbackar. Av vänstra vantje Hannes Gunnarsson. Jag sikni Helge Haldorsson. Här gick Andreas. Oj, första mål till honom mot sig. Andra mål till honom. Rimmar. Skott mittfyra. Teger vägarna boll. Så är det 15 till Heinafjärs. Ragnar Ingdorsson. Finner sig lägna från min. Nej. Bulten kloppna hånden. Takte så om brottskast, men jag vet inte om du ska ha bulten vittere akkurat her. Tog ikke over målmålet. Men Heinafjärs og 8 vid Simon. Et sett her var 8 vid 5 målen. Miskas i forholdet. 18-15 til Heinafjärs. Vi har spalt i 42 sekunder. Nu er så litt stekkere ned av Øtland. 18-15 til Heinafjärs i första minuten av Sättna halvlek. Frøye hold minstå. Ragnar Ingdorsson. Frøye. Filip Haldansen. Skrev 5 mål over kjøtt, så han hever han. Vi kjører for Fedradøy. Førren er snitt spalt ut brant. Mika Ragnarsson. Vi rimmar Bjergjegater. 5. Bjergjengen. Tja Heinafjärs målveien. Så kom in och syndra tillvilt här in Johansen. Fick bort i hötte. Efter just Brandur Marsson Hansen blev kröster i en inspelare och ända allt för en brottskaste. Boas Ellefsson Kibagöd. Atromsen gick med Andreas Lammar. Här är några plåser. Men Bjartnik Gunnarsson Jakobsen vid Søyne först i Bjergjegaten Sättna halvlek. Han fjorda tillsammans som jag har tagit rätt. Filip Haldansen här slutar sig Leiksskráin. Höggebulten ner därefter. Vestmningar Sindre Hermer om att Echverer utlösning för stövn att ta i Heinafjärs en träffar och han på ett som han sluts fram i. Achan 16 till Heinafjärs vid F-mikromonen och tutting om inte att hämna få Per Filip Haldansen efter. Kommer gå stöv här. Herald Karlsson lebra. Så där gick Andreas innan signer Helge Haldorsson och han skorar. Nujan 16 till Heinafjärs. Helge Jakob Haldorsson Fossadal vid Sundqvist av Malle. Oj. Här rumar vi har möjlighet till Jekvan Jaksson Svarstammer har strykning tja BF, men trupla utspelet Etna Sitjan som inte kröstar i frikast. Nu 16 till Heinafjärs. Här Fríggjadagin vinner stå. Och Mika Ragnarsson att vi Bjergjeng. Satta Bjergjingen. Tja Mika Vardum Ragnarsson. Herald Karlsson. Oj, snuter Bjartna i VF-målen. Känta målet tja Herald Karlsson. Frøye hold minst då.
Etna Stitche, och så här var han Persson Fätra Bötton. William Napoleon Juros. Bjartne Virumar Björking. Bjartne Gunnarsson Jakobsen. Vi ser nu fjärde Björking. Femte Björking också med. Mika i henne för spanna för inte skräset för Hesa Björking snarare frukastaren. Ja, han körde där ur en mindligare stöv och i mansfinalen i Bjartne Gunnarsson Jakobsen, men han får Björka. Att lätt sagt nu Mika för kvartrar så bollen efter vägen i Norrstrand och så är skottet upp till Hannes Gunnarsson. Och Honke Lange Björn nästan bollen för mål i korsen. Hannes Gunnarsson i målet. 1:16 till Heinolf Fjärs. Hannes Gunnarsson med skottet. Heinolf Fjärs är nu. Tagga fastare men det är nu. Och sätta Nave shottar upp i Neistin. Pura vänt i hållon. Efter inskjutningen är att han ung på China Fjärs. Går att söka för först från Thomas Johansson. Neistin är en av alla yngsta läkarna av Ötlund. Och mycket alla yngsta där kommer för att spela på nära fyra. Allt annars han är alla yngsta. Här är att en helt ung Mika Vartom Ragnarsson. Känta Bjärgjen Johansson. Och här är plötsligt Hannes Gunnarsson efter och här är målet. Det är 22:16 till Heinolf Fjärs. Hannes Gunnarsson. Jag är rätt där. Boas Ellison Schibbegot är yngst med över av Ötlund. Men här är Thomas Johansson, nästan yngst med över. Oj, över Guttnek Fett och i utsökning av vänstra Patchetansa fram vid frukast för tacklingar fram undan. Raktar Ingtorsson. Gå utsökt. Ser det gott all upp. Under Björn av. Och sätter bollen väl nätet. 22-16 till Heinolf Fjärs. VF Mika ner i 5 mål i åter. Tar konsoka sig vi att Miska sig förra läget var där 8 vid 5 mål och tojer där som försökte att bli till att koppa en dist vid 5 mål och hade. Hannes Gunnarsson för om han vinner vång. Han försöker ränna sig där. Boas Ellison Schibbegot Bjartne Gunnarsson Jakobsen Bjärgar. Bjartne Bjärgar vid sina satt och Bjärgink. Men Böttren stöcker häftare för han försöker William Napoleon Juros loftar honom. Han försöker sätta flera. Nu kommer rösten från Ekman Andreas ut mot högre. Han får gå plås och skårar. Temposkifte fram. Heinolf Fjärs är någon. Tjurustigt på ena vägen. Ekman Andreas Lammhauke vid målet. Fri allminstå. Det är loftar. Det var skratt och lite i blåsna tja Strussmannans rikning tja VF. Ekman Jakobsson Svarstammar. I vet att tvinga ut att skifta blås så. Tidigt så. Ja, det är en blåa blåsten att du slår spela och är också. Han må skifta. Det är en tjejlig stäckra få. Han vill gärna köra så ut. För att vänta gången till VF, men nu Neistin affära finnas under det tröttsjö. Thomas Johansson för VF. Dömde för fet och för Harlem Kott. Och inte vann det färdigt bättre. Heinolf Fjärs Sjál och Bjatter. Boas Ashibagut. Löjt finta och så är han för Jökten skåra sig kända mål. 24-16 till Heinolf Fjärs. Och VF tegra plats.
24 Søljan til ha 1,5 som høtter vi at tre atlanspänning på Sture så är och Achan FAXE kondi steba-finalen. Och här särskilt tackar vi Shebjarch kom fram. Mika Bartom Raktarskinne. Och jag kan ändå täcka att det spalte står en likeklot och i att Heinafjärs Eiste vann 16-finalerna. Och fram till en annan 16 spelar på oss eller Skivagöde som nu åter skorar. 24 Søljan til ha 1,5 och är söktes efter färskaste hacktullon just nu. Här. Vi tar matchen här kött. Jag vet om 3 mål. William Antolian Juros 1 mål. Jag Andreas Lamauke 3 mål. Hannes Gunnarsson 2 mål. Boas Ellefsen Skipagöde skorar nu så 20 mål. Och Harald Karlsson har som skorar 6 mål. Helge Jakob Haltersson har skorar 1 mål. Det var det 24 ha 1,5. 4B OIF. Ragnar Ingtorsson 2 mål. 2 mål. Fríggjadagin Minnestor 5 mål. Boje Jekvansson Kristiansen 1 mål. Filip Haldansen 6 mål. Jekvan Jakobsson Svarthammar 1 mål och Plantor Martinsson Hansen 2 mål. Det var det Søljan Chaviev. Filip Haldansen. Bjärg Skatramika chansatser i högre och tät fast. Hannes Bjergarsson. Orbachen och fänkar returen efter en annan Bjärgskänk från Mika Ragnarskinnen. Oj, Julian Johansen vinner en svårtest i högre och skorar 25 till Heinafjärs. Oj, Patrik Lepper Honton tja vi för nu. Heinafjärs är nu öka. Ta länge bulten ner mot Hannes Gunnarsson. Ivetrak. Sønter från som Skådal. Kommer sikta och färdbolten här skorar. Jan till Heinafjärs vid spalt i 8,5 minut. Jag sett med hållet framvis. Går 21 minuter efter att spela. Och i finalen som Heinafjärs sätts ju upp och så Skivagöde tråkar. Filip Haldansen väljer väl. Färlocka. Heinafjärs till att tråka. Och vi vinner bulten. Fríggjadagin Minnestor i går för. Hetta damer honom. Oj, på räcker att först sätta vi nytt allop om tar få fältras bulten gera där. Nytt allop till BOIF. Atta förbi 6 mål. Och 21 minuter efter lika. Ragnar Ingtorsson är snällt att röna finna från i strikten. Varsågod med. Trönt in i strikten. Och nu inte frikast till Ragnar Ingtorsson. Bjärging till Mika Ragnarsson. Och här Julian Johansen. Jag kan Andreas Lamauke. Gott plås till Hannes Gunnarsson. Och här är mål. Och det är 26 19 till Heinafjärs. Att det var bjärging nummer 9, Shamika Bartom Ragnarskinne. Håast, vi är färdiga sannförd om att här skulle dömas Ockers 4 och Lolja Verje tja Heinafjärs. Hej, vi pura bors vi helt. Fríggjadagin Minnestor vi snällt och skåta, så svär han att det satta mål till Fríggjadagin och lejda landet då. Ja. Skall VF hava lovliga terrorrestaroi av FAXE kondi steba-finalen i Translajan. Så är det att få Fríggjadagin Minnestor och Filip Haldansen i skålstöver oftare. Här gick Andreas Lamauke. Oj, han Ira sig om att här bruksar för frikast och han har lite sådana bäst i malen. Snällt där. Men Bergan har gjort sådana kältor. Finns han till 4 och 50 för en sambarstomare. Julian Johansen. Boas Skivagöde. Gick på Andreas Lamauke. Tråk dömt av strikten till Heinafjärs. Vi är färdiga släpper inte beinleis skjødalopp. Røyna så halta ferierna sin framåtne. Ragnar Ingtorsson. Hvor det Frøya. Och Fille. Ragnar. Frøya. 26-20 till Heinafjärs. Vi har spalt i 1 minuter.
Filip Haldansen, Herjera, efter en god utsökt urslittar i brottskastet till BIF. Brottskast till BIF. Tar vi efter Brantor, Martinsson, Hansen för att äga. Och emot Mika, Vartom, Ragnarskinne. ...26-20 till Heinafjärs VF brottskast. Brantor, Martinsson, Hansen avgrädda så är 26-21. 5 mål mål efter. Vi tar spalt i 12 minuter av finalen. Och i först är gav som uppending. Och man vet för att det att lägga stora check på mitten, men så är får han försöker strax och nu får det att brottskast. Jag just har allt det. Jakob Ekholm kommer in att attacka mot Bjartna. Gunnar Jakobsen. Där står i av Kvinnur flyer fairs Lugon Stöv och Jörskvalde. Massfinalen. Här i Trondheim finalen. Jakob Ekholm fullt hemma och skorar sig fjärde brottskast av 4 mål. 4 mål. 21 till Heinafjärs. 12,5 minuter färden av sätten av hållet. Boye, Ekvason Kristiansen kommer vi alla på sådär fri halvminst då, men Mika Ragnarsson vid sinne Tutschant och Bjerging. Julian Johansson. Vi har tjatat med någon för. Framme 21 till Heinafjärs för det spalt ut 30 minuter. VF i Alube. Filip. Högra vantje. Här är plåsator. Han har överkörskretsen och skilte. Hanus Bjergarsson. Ikke så enfald relativt chanser för Neistin och högra vantje. Ska själv skapa sig för Neistin. Men det är lust av att Verjan Center Galösen och Kresa Stövne. 22 till Heinafjärs. Hanus Bjergarsson minkar och månen av högra vantje. Här har han Fjersson i alla bjatter. Helge Jakob Haldorsson för inte brottskast. Och att han blir domaren om det i stöden det. Frikast. Julian Johansson. Gick från Andreas Lamag. Han är på sats. Det är där brukslarna släpper bulten. Han är snällt att släppa bulten i stöden, men det är så här brottskast. Så kan det sig om att det är livfälla en Jakob Ekholm i förmöjligheten att köra stöda lite. Det är så mot Brante och Luktangöto. Och för en BF-mål nu. Jakob Ekholm. 60 mål, 5:e brottskast i 5 möblium. Åtta 22 till Heinafjärs. Vi har ett kvarter efter lika. Ett kvarter och en halv minut. Boye, jag minns av en VF. Ja, rakt till skift, men ett sig får några på stövne. Så är plåsat till Stiglandsja Heinafjärs som Verfengauer. Sönder från som skruvad för Bjerga stövne. Här Heinafjärs alltså framme i Hever en Laszlo upp på 6 mål. Nu just ett kvarter resteroi alika. Jekon Andreas. Julian. Jekon. Och efter Brukslaver för Bruksla för frikast emot Heinafjärs spelskiparen om just här han om att släppa sig rökten. Här svettas det så inte släppa på målet. Bås. Och istället spalt Vojare får där kan släppa där här. Jag spelar på alla med Vojare. Julian Johansson är brottskast. Vi är för en öle onödig vi att tar halt att Jekon Andreas Lammar kan titta på fred. Søljan Julian Johansson som kör så allt och stövning och det är bra här. Filip Haldansen kör skjut för att komma fyra, men han är kommit in. Han är kommit in och är normalt här igen och till slå. VF-bankren talar att
Här guldkorst. Jakob Ekholm atter emot Bjarna Gunnarsson Jakobsen och i Vetmannen. Jakob Ekholm. Freshman Esper. Lite bult att första igen. 6 mål av Mone. 28-22 till Heinolf Fjärs. Och väl spalt. Ser det väl spalt och hör tackling. Att sönt av strigene. Boje Jekvason Christiansen kom in att hjälpa till i spel. Hjälpa till att skiva spelet till VF och ta Georgian öliga väl. Han spalade in till Sönt av strigene. Rantor Martinsson Hansen emot Inga Johansson i kombinator. Skorar. 5 mål av Mone, 14-30. Och det var just omvända stövan. Vi förra hållet just om detta Monte. 16 farner. VF för 8. 12-tjej. Søljan har en fjärs som purast av Eydnudeildin hade. Särskilt inskiftig av utan det här som han på oss. Eller sån Fríggjadagin. Harald Karlsson skibar fram i spelet. Hanus Gunnarsson. Så ränner de av vänstra vång. Ska Harald sätta fjärda mitt 4-24 om man missar botten för Terman dagen efter. I vissa centrer. Och så skjuter han bara upp att den stöcker ner. 23-28 normalt till Harald Karlsson. En dag här Neistin styggast över häftan så center bättre till Heinolf Fjärs. Bjatte kunde yngsa norsk handa bulten. Fröje. Fille. Fröje. Boje. Oj. Ja, vi kröster längt ut och för inte frukast. Nöjes att skjuta och det tror skott få aggressivt. 23-22 och vi efter inte dalt av uttalstund just här. Heinolf Fjärs här nu börjar fullmanna i rummet om en halv minut. Han och Julian Johansson har bulten ner. Harald Karlsson. Boas Elfsson Fríggjadagin. Då är det Harald. Så Julian. Bakt av EF-fäntnar men Heinolf Fjärs får Pedro natt. Han inte domaren går upp. Aldrig Harald så kan han skjuta där. Ja, vi dömde för dral. Vi dömde för dral. VF framme satt han för vid 6 mål. Heinolf Fjärs nu just fullmanna i hese stövå. Gick på Andreas Lamauke. Kommer in av ett nattor. Och jag måste fara ner 23-23 till ha en H-fjärs. Filip Haldansen, högra batch. Väl färre och så brakta jag till Filip. Filip Haldansen. Börjar som ett Olle i Eydnudeildin. Men och Boas Elfsson skibar gott i han, ja. Han börjar smålet till han som också kom in i Eydnudeildin. Tack och själva färre. 3-24. Filip Haldansen. Attribjöra och här har han chans ner. Ja, väl smarta. Strikdagen här runt innanför det. Nytte mål. Tajen att Jesus så frian. Och öppen stöd av VF. Hannes Johansson. Här skruvar han fram i. Snilt. Men ett näst inte. 3-24 till Heinolf Fjärs. Det var kända mål till Filip i Janne. Nu att det är in till söndag strikne. Han för Sverige 24 men han har en troffjat bein. Nej, han troffjat bein. Nu ska komma. Tuccio och en halv minut efter. Heinolf Fjärs Atrial uppe. Och igen testa i mitten. Leykar och i stå i brak för Nörron. I mansfinalen i Jarmen till er här som är en omframt Marbergen som spalt ut 16 final Fríggjadagin och jag har sett sin största damatesten. Boas Elfsson Fríggjadagin. Julian Johansson. Very Fengauer. God tackling från
Jekvan Jakobsen Svarthammar kom in åter. Jekvan Andreas Lamma också igen. Det är Julian Johansson och plötsligt släpper Malin med knäja Malin. Nuccio och en halv minut efter Shea Mal Amone 1-3-2-4 till Heinolfjärs. Här går plats till Boa, man touchar sig bollen för skakten stövna. Fríggjadagin minst då det samma. Ja, för skåda stäm med Mika Bjerkar och Edmund Sinje där. Edmund Bjerkar Chamika så som jag skriver. Jag likar SS som kom in, tar vi det spalt i. Om det var korsterat distet och så. Sen då tillvilt. En samfrån i Bjerkar för honom. 90 minuter efter lika. Vi är på nu till hans efter. Så plats att strikna och Helge Haldarsson för akra Petras bollen. Vi är på en halda ganska så för beinen honom. Där ut för Nervi. Boas och Shibogod. Oj, var en krossad misstag. Och vi är på bollen åter. Ja, vi är på en tisdag finns det brotten av en av fjärs all upp någon att vet här Sanns det 5 minuter eller så, men skulle vara så kakten att komma till möjliga i all upp någon och sälja få sätta in om men den största spelande målvärden så Heinolf Fjärs som jag spelar med en tillaka här är aldrig till U16 en så när ni börjar främst i Andersvärna här Ragnar Ingtersson, han stannar sig fram vid men Rimmar Bjerking från Mika Ragnarsson i åter Tölta Bjerkingen från Heinolf Fjärs målvärden knapper 8 minuter efter 1-3-4 till Heinolf Fjärs. Tidssticker som vi får spänning och mursligt i kväll. Julian Johansson bjöd av till Sönder Froason. Skruadal och Akra väldigt stund av välfärd. Sysfrid i Fríggjadagin Heinolf Fjärs. Att det tar på er. Och att det är skottis för inom Vetmaveran. 2-3-4 till Heinolf Fjärs. Julian Johansson med skotten. 6 minuter efter. Och nu 8 mål av Mone. Fríggjadagin minst då. Filip Haldansen. Rymmarskott. Så brak det hem. Gott hål och bojer efter ganska hans vägen Jevs jag lyfts inte till första tacklingen snart han stiger ner sig så långt han bra till Rymmarskott. Och Julian Johansson han är i mitten av lydetna. Ästna vi är på i förut och ansar själv efter Boase och Jekvan Andreas i Heinfjärs allopnån. Nu är det Julian. Andreas för akkurat bara varit bulten här. Julian Johansson åter. Snajs här. Oj, ska han runt och Bjartne Bjerkar. Bjartne och vi vet mal om vi Bjerking. Känta Bjerking kan säga. Filip Haldansen här då. Bojas inte. Så det Ragnar Ingtersson. Och jag har spaltat Romse till att sikta som jag vet den så fryan. Och här så släpper du inte undan. Är så väldigt lägare. Jan Einsson mitt gör det för pura så krökt fälter. Vi måste så lägga någon Jekvan Jakobsen Svarthammar i rundsläsan. Frukast till BF utvisning till Heinolf Fjärs. Ragnar Ingtersson och gick inte färger. Spelar Stein och göra. Fröje lägger på som ett fyrt. Tar vi åter till. Oj. Att det Jekvan Astrikne men det är alltså Bjerking nummer 13. Shamika Ragnarsson i Vartom. Och nu minns jag ska stå här. Men det är alltid att vi är höja en 1-12 mål. Ta och i. Han var skifter av Ötlen. Så det här ger oss alla i 1,5% i Bjergjegon. Inge Johansen för att komma in i ett här. Eko Andreas Lammak över helt fast. Men det här får jag då inte spela till Tora Jakobsen. Tora Jakobsen och högra vånche.
Frøye. Väl spalt ut till Hannes Bjergarsson. Oj, jag flott mål. Minst inte att han är bretten. Hannes Bjergarsson. Stilt skott här. Heinan Fjärsarner har sett Barstal Kletthedge in av strikna. Här Boas Ellefsen Skivegård. Det är Jekko Andreas. Julian Johansson. Jekko Andreas. Boas. Ja. Trubla vägar fyra. Han tisar Jes monolister. Boas Ellefsen Skivegård. Nutja normala. Och här VF Ivda Salupe, Inju Hansen i Bjerging. Tia Bjerging Hansara. Så kommer efter en av dem helt unga av Ötlen. Det är spelskipar nu. Tja Heinan Fjärs som löser Boas Ellefsen Skivegård som Kjell Lekka tack liv för den tisha. Tack Eversen och Nutjumalon till Peter Tore Jakobsen som spelar Mia. Här Julian Johansson till strax för tacklaver frikast. Här vill inte finka den stora spänningen som murslitet. Det känns det sin drövot. I förra läget. Inte tog Tei hade lust av så större talenten av bunchen Cha Heinan Fjärs kunde väl säga att komma. Men så vet vi som känns kunde ha ett av bättre och sin motsvarare till Chivas Toy. Peter Tore Jakobsen, Julian Johansson. Röjna att rota sig läsa mot sjöne. Tore Jakobsen högra vänster så Peter Tore här på ska dribbla ner i mål. Jag vet inte om han ska skjuta här. Det var Julia. Han ska skjuta högra vänster. Högra backar ska med. Peter Tore. Han släpper skjuta. Ja, vi är fan då. Bollen också väckna. Sen kaotiskt. 30 minuter efter. 4-3 vid 26 till Heinan Fjärs. Ragnar Ingtorsson. 3,5 minuter. Filip Haldansen. Inju Johansson vid Bjerging. Bjerging nummer 4 till honom. Jag vill säga att sampast så som jag läste skrasset Mika hit 17 Bjergar inte 4. Det är 16 Bjergar. Tar goal-löjtjen i Fredrik Steva vinnare. Bjartne och i Vetmannen ständer vi tjej Bjergar. Här Ragnar Ingtorsson. Färstat sig fram i skåra. 4-3 var 22 till Heinan Fjärs. 4-3 var 22 till Heinan Fjärs. 2 minuter och 20 sekunder efter. Peter Thomasarsson, Jol, kommer in av vänstra vång, Tja Heinan Fjärs. Haltar finns skift alla lägarna in nu. Vi bara spalta senaste om fram till att Barstal Clemensen kommer in av mina spela. Här är Peter Tore Jakobsen i söktens av Malmö. Neistin 16 steva vinnare. Fyra kvällte. Barstal Kletthedge för att spela upp landsar. Ska se till Peter Tore också. Ja, släpper spelare Julian och han släpper så sketch nummer 1 så vart det för shot efter att domaren över Bruxla för dralle. Vi är på den Renator Filip innan sig. Oj, snällt spalt och väl skåra. Linjar i Kjern Olsen. Är stövna Filip Haldansen. Vi går on in spelet. 6 mål om månaden, 4-3 för 28 till Heinan Fjärs. Just 1 minut restar jag vill säga FAXE kondi steva finalen. Tan senaste av Ötlån heter Rimmarvik och skifte. Och det är Heinan Fjärs här nere i för lite av senaste stepen. Och det är grett också lunche. Och igen det här är bara kan inte täcka. Det var 8-4-12 tjej. Och för att hålla X8 Søljan 15. Peter Tore Jakobsen, Julian Johansson. Barstal Clemensen, Julian. Peter Tore. Blocker 4. Hotnagast. 25 sekunder efter.
Julian Johansson att så skjuta här. Ja, att det bruksar för drall i mot Heinan Fjärs 20 sekunder efter. Heinan Fjärs förra stäva vinnare om 8 sekunder BF-arner. Sida bulten fram. En dyster. Ja, Rinch Johansson så fär pinta om hakt upp på det fria med sin femte bjärching. Här har Heinan Fjärs ändrar och 8 bjärching om vi häsare. Tassier Sött och Jerry störst urslit. Det var en dyster här, ja, i hoa vändat och så lär sig att ta sälja vår hämtar horen. Tja, kanske Fröholm Minneså, Filip Haldansen och Bjartan Gunnarsson Jakobsen från mansfinalen i Jörskvölde. Vi får se som damadisten. Vi stegen var det två Leygardagin, Tja Heinan Fjärs och i vårt 2016 stävavinnare. 4 kvölde och i här i Oachan. Stävafinalen Tjaldur. Månen, Mika Vartum Raktarsson kommer in och bjärkar 13 bjärkingar. Från den stöv vi här, Heinan Fjärs rätta för 12 tjej, Boas Elefsen och Kibogöt Somolajis. Vi nutchumalon, där pura avgörande och pura och möjligt av VF har vi att göra. Och så start är det Trenchratchan Tja Heinan Fjärs. FAXE kondi step av när 2025 för att det senaste stepet heter Rimmarvikeskifte. Och i höllene vi chattner heter första av många step av vikeskiften kommande åren. Vi tittar att nästa år vi får runt av vi att dessa matcherna. Jag vet det har varit VF-arna först. Ragnar Ingdorsson fick 3 mål. Tjaldur Skruadal 1 mål, Fröholm Minneså 6 mål, Boje Jekvansson Kristiansen 1 mål, Filip Haldansen 8 mål, Brynjar Olsen 1 mål, Jekvan Jaksson Svarsthemmar 1 mål, Hanus Björkarsson 3 mål, Brantur Marsson Hansen 4 mål. För Heinan Fjärs, Jakob Ekholm 5 mål, ett brottskast, William Napoleon Juros 1 mål, Jekvan Andreas Lamhauke 3 mål, Hanus Gunnarsson 2 mål, Julian Johansson 2 mål, Julian Johansson 4 mål, Hanus Gunnarsson 2 mål, Boas Elefsen Kibogöt 9 mål, Harald Karlsson 3 mål och Helge Jakob Haldarsson 1 mål. Så skriva i Bjärkar 9 av oss 4 varna men tar man vidare